Ska du ta kort? Kanske jag också ska besöka honom. Ta en bild på dig när du står och tar kort, ja. Ja, det gjorde jag på Maria. Det blev jättelyckat förra gången. Precis där när Ingrid står. Det är faktiskt riktigt skoj. Ja, nu är ni förevigade. Oj, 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 tackar, tackar. Nu ska vi ta ett kort på den här, känner jag.